god förmiddag ska vi säga. Då är jag i Stadsträdgården och ser det ut så här ungefär. Här har vi lilla scenen. Och här ska vi lira. Hej! Vita t-shirten, våran ljudtekniker. Och sen är det Damasti själv där. Så då har du 5, eller hur? Ja. Visst. Det kommer att bli skitbra. Nej, alltid ettan. Ja. Och så drar du inte på PA förrän det är dags liksom. Nej. Sen har du den här då. Den gör du så. Här är på. Ja, gör det. Han kommer smälla den här PA. Så, och då ber du dem lägga sig där på den. Då går det via den här. Alla sidor. Det går bra annars, eller? Och du har ju hängt med på hur man gör det här, eller hur? Ja, jag tror jag har sett det i alla fall. Ja. Bästa är att lägga kablarna bakom här istället. Ja, om jag kan fixa det. Ja. Så får du... hade du ström till dem också? Det hade du. Det var det så, eller? Ja, eller? Ja, exakt. Du har satt in den? Ja. Ja. Bra. Ja. Ja. Jag släpper dem och så går jag ut och kollar. Borta har vi Kjell. Här har vi stora scenen. Vi ska alltså spela då mellanakt kan man säga. Bara en halvtimme medan de bubbar om mellan banden. Det kommer säkert. Tjena! Tjena! Jag har gjort den här ska vi göra länge. Nej, inte ett dugg. Varma och goda. Ja, härligt. Ja. Jag är med på bilden. Du ja. Ska jag göra en pos? Ja tack, gärna. Nej, det är så fint. Det här kommer att bli jättebra alltså. Det är jag. Ja. Ja. Det kommer bli skitbra. Oj, Livesändning vad han också. lät. Ja, det är live. Jag tänkte jag bara skulle gå runt och fota lite. Intressant. Jag skulle nicka trumset, men jag har inte byggt det. Det kan ju vara bra att göra det först. Ja. Så. Ja, det lyser. Härligt, vi återkommer.